mycket som bättre under pandemin. Bland annat så var det lättare att inkludera personer i rurala områden när vi var med på internet. Och jag tycker också att levnadshastigheten minskade i hela världen när de såg in. Och det tror jag var bra för väldigt många, även för mig. Klimatet har blivit bättre när alla människor inte är ute och reser som de vill. Men en del saker har ju varit bra. Att man är lite försiktigare och undviker att trängas så himla mycket. Och visar lite respekt från utrymmen. Det har varit skönt att jobba hemifrån. För att ha alla dessa tider gett mig. En bra sak med pandemin har varit att jag har kunnat tillbringa mer tid med min närmaste familj. Nu inser folk att det går att göra bättre för klimatet och att det går att ha en bra semester i Sverige. Jag har fått mer kontakt med mina gamla släkter på telefon och FaceTime. Alltså vi har bra problem med hygien istället så här. Vi som bytte skedar när man köpte lösgård eller så. Min vardag, det förändrades till det bättre faktiskt. Jag har inte behövt resa lika mycket. Jag kunde lägga mer tid på det som verkligen har varit viktigt för mig och hoppa av vissa delar av innehållet. Många fler av mina vänner började spela online-spel som ett sätt att umgås på distans. Men hygieniskt så har det varit väldigt bra som att många har tvättat händerna och så har det inte blivit så många sjuka. Sen har ju vår vardag förändrats på musikskolan. Att vi liksom undervisa på distans. Det har varit intressant. Man har blivit trött när man har fått använda sin fantasi och det är nytt. Så det har ju varit intressant och bra. Thank you.
reste mycket, mycket mindre. Luften blev bättre på många platser i världen, om inte annat för ett tag. Moder Jord fick en liten paus helt enkelt. Vi fick upptäcka våra nära omgivningar, kanske lära oss att uppskatta enkelhet och leva mer anspråkslöst. Många företag förlorade massor, men vissa blev mer kreativa än någonsin och tvingades hitta på nya lösningar som visade sig vara geniala. Lösningar som kom för att stanna. Pandemin påminner oss om att vi alla är lika. Alla är av samma kött och blod och lever tillsammans på denna jord. Viruset struntar i länder, gränser, hudfärg, politiska åsikter, om man är fattig eller rik. Det var vi. Alla mot viruset. Något som förenar oss. Och vi kanske har förstått ännu mer hur viktiga våra nära och kära är. Hur viktigt det är att få kramas. Att få träffas på riktigt och inte via en själv. Att få skratta och gråta i samma rum. Att få gå på lektionen tillsammans i samma rum. Hur viktigt det är att inte ta gemenskapen för given. Men nu. Nu är vi äntligen tillsammans igen. Nu är vi äntligen tillsammans igen. Man sätter mer värde på det på ett helt annat sätt.
Sebastian och jag har fått den stora, stora glädjen att få komma och besöka dessa fantastiska kulturskolor och få leda dem genom den här föreställningen. Och jag har sannoliken inte gjort ensam, utan jag har haft ett stort gäng fantastiska människor med mig och leda detta. Och jag vill börja med våra underbara tekniker, nämligen Erik och Bosse. Kan ni ställa er upp och kan få, jag tycker jag ska få en enorm applåd. Och bredvid honom, du kan komma ner. Du är bredvid där. Jag har med mig en makalös konstnär som står för flödet av allt som har skett här uppe på skärmen. En sann bildkonstnär, och han heter Johannes Winkler. Ge honom en stor applåd! Men han har inte heller gjort bilderna själv, utan han har haft med sig fotoelever. Och jag tror kanske att det finns några av dem här ikväll. Är det någon här? Kan den personen eventuellt ställa sig upp i så fall? Jag tror det skulle vara någon med. Nej. Vad synd. Nej. Hur som helst, det är i alla fall fantastiska bilder som de kom med. Och nu, mina damer och herrar. Vi har ett gäng lärare här. Så att om vi, alla andra förutom lärarna sätter sig ner, så ska ni få se vilka lärarna är som har gjort ett sånt enastående jobb med den här föreställningen. Så jag tycker vi ger dem ett stort jubel! Men sist, men inte minst, de stora stjärnorna för ikväll, nämligen alla fantastiska elever, ger dem världens största jubel!